Elbrist i Sverige? Är det rimligt eller ens möjligt? Under sommaren har uppgifter framkommit som avslöjat mycket allvarliga problem med Sveriges energipolitik. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Mycket tyder på att svensk energipolitik just nu överlever på tillfälliga beredskapsinsatser. Hur hamnade vi i denna situation? Hur ser regeringens energipolitik egentligen ut? Och vad händer med samhället om det drabbas av akut energibrist? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer och vill hjälpa mig att fortsätta kunna göra dem, så skänker det mig energi om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Att göra en aktuell ny video varenda vecka hade varit helt omöjligt utan ert fortsatt generösa stöd, så ett stort tack till alla er som bidrar till att hålla denna kanal igång. Är du ny här på kanalen kan du dessutom prenumerera här nedanför. Klicka i den där eländiga klockikonen och se till att prenumerera på mitt veckobrev så att du inte missar när jag släpper nya filmer. Vilket jag gör lika kompromisslöst som ett blixtnedslag varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag talar jag om energi, ekonomi och entropi. Häng med! Energi kan varken skapas eller förstöras utan endast förändras från en form till en annan. Så lär den geniale fysikteoretikern Albert Einstein ha sagt angående energins universella beskaffenhet. Men vad är egentligen energi? Ur ett mänskligt perspektiv kan energi betraktas som kapacitet att utföra arbete. Det är rörelseenergin i dina ben som trycker ner gungbrädan som i sin tur skjuter iväg din polare. Det är energin i din Nacho Grande-tallrik som bryts ner och låter de miljarder celler som utgör din kropp göra allt det som celler måste göra: skapa kopior av ditt DNA, tillverka proteiner och se till att dina muskler drar sig samman för att du ska kunna röra dig som du vill. Wow. Give me a break! Allt från flygplan till avloppssystem och den telefon eller dator som du använder just nu är arbete som utförs genom att energi ändrar form. Den mänskliga civilisationen har sedan tidernas begynnelse därför varit helt beroende av att på olika sätt kunna utvinna energi. I sin mest primitiva form var människan likt djuren helt beroende av sin egen muskelkraft för att kunna finna mat för dagen. Under årtusendenas gång lärde sig människan dock att utnyttja arbetsdjur, sen vind och vatten för att utvinna allt mer energi och kunde därmed utföra allt mer arbete med allt mindre ansträngning. Detta ledde till enorma välståndsökningar där allt fler människor kunde ägna sig åt andra saker än att just finna mat för dagen, med ytterligare teknologiska framsteg som konsekvens. Civilisation är energi, och utan energi förintas civilisationen. Svensk energipolitik präglas av idealism och en uttalad ambition att bli ett av världens första länder med en helt förnyelsebar energiekonomi. På grund av detta har regeringen fattat beslut om att avveckla all kärnkraft, samtidigt som man höjt skatterna för till exempel värmkraftverk. Sedan flera år tillbaka har operatörer i energibranschen varnat för akut regional elbrist om dessa beslut genomdrivs innan nya alternativ finns på plats. Denna kritik har tills helt nyligen viftats bort under förevändningen att Sverige har ett stort elöverskott och att näringslivets kritik är ekonomiskt motiverad alarmism. Denna politiska nonchalans har blivit svårare och svårare att upprätthålla, i synnerhet i paritet med att konsekvenserna av regeringens ideologiskt motiverade energipolitik börjat synas allt mer i samhället.
Det är sant att Sverige har ett totalt elöverskott, men 2 andra faktorer gör att Sverige faktiskt kan ha elöverskott och elbrist samtidigt. Det första gäller stamnätet. Sverige är mycket långsträckt och mycket el produceras i norrländska vattenkraftverk. Det svenska stamnätet består av över 15 000 km kraftledningar med uppgift att transportera elektricitet till de områden som behöver den. Problemet med stamnätet är att det är för gammalt för att klara av att transportera den mängd elektricitet som behövs när förbrukningen är som störst. Detta problem har tidigare hanterats genom lokal energiproduktion. I Skåne stod kärnkraftverket Barsebäck för större delen av det lokala energibehovet, och för Mellansverige hade Ringhals samma uppgift. Eftersom Barsebäck stängdes 2005, Ringhals är under slutavveckling och värmekraftverken straffbeskattats så att de blivit olönsamma, saknas nu lokal tillgång på planerbar energi. Och detta är den andra faktorn. Planerbar energi innebär att energiproduktionen kan styras efter behov. Vattenkraft är planerbar, fossilkraft är planerbar och kärnkraft är planerbar. Den oplanerbara energin karaktäriseras av oförutsägbarhet. Ingen vet exempelvis exakt när det kommer att blåsa eller när solen kommer att gå i moln. Gentlemen, tonight's game is brought to us by something special. The wind! Yeah, blow me some sports. Let's fight or the ramparts we. När man ökar den oplanerbara energins andel av den totala energiproduktionen innebär det alltså att man inte vet exakt när denna energi kommer att finnas tillgänglig. Om man dessutom parar en hög andel oplanerbar energi med ett underdimensionerat kraftnät innebär detta att man på pappret, utslaget över tid, kan ha ett överskott av energi samtidigt som man i verkligheten har brist på energi där den behövs. Det hela kan liknas vid att vara överviktig men samtidigt undernärd. Energi tillförs men på fel ställen, på oberäkneliga sätt och med allvarliga konsekvenser för samhällskroppen. Svenska kraftnät är den myndighet som förvaltar svenska statens stamnät och elkraftsförsörjning. I den kraftbalansrapport som man släppte i början av sommaren varnade man för risken att elkonsumenter inom kort kan behöva kopplas bort på grund av elunderskott i systemet, trots inräknad elimport från våra grannländer. Detta har aldrig hänt tidigare i Sverige och är ett potentiellt extremt allvarligt tillstånd. Tidigare diskussioner om effektbrist i Sverige har alltid utgått från föreställningen att denna situation endast skulle kunna uppstå under extremt kalla vinterdagar utan vind. Men så, mitt i den 30-gradiga juligheten tvingades plötsligt oljekraftverket i Karlshamn att ta sin nöddrift för att förhindra en nedstängning av det sydsvenska kraftnätet. Ska tvingas dra igång oljekraftverket, det här gamla som är liksom reserven av reserv av reserv för nödlägen mer eller mindre i Sverige. Det är någonting som har blivit fel. Och det är klart att när man då samtidigt ber att vi ska dra igång en kärnkraftverk också, så illustrerar det ju att det här har blivit fel helt enkelt. Det visste man kanske om att det skulle bli fel, men fel har det blivit och det visas av detta. Från årsskiftet ska även kärnkraftverket Ringhals 1 permanent stängas ner, men nyligen beslutades att kärnkraftverket även under hösten 2020 måste bidra till stabiliteten i landets södra elnät. De akuta problemen började synas för ungefär ett år sedan. Det började i Skåne, där brödtillverkaren Pågens kapacitetsutbyggnad stoppades på grund av att ingen elleverantör kunde garantera expansionens elbehov. E.ON skyllde i sin tur detta på den bristande kapaciteten i Svenska kraftnäts stamnät och menade att stängningen av Heleneholms kraftverk var en konsekvens av regeringens politik. Sedan varnade även elnätsbolaget Ellevio
för att den påbörjade utbyggnaden av Stockholms tunnelbana hotades av akut elkris. Även utbyggnaden av Henriksdals reningsverk, den nya biltunneln vid Förbifart Stockholm samt de 4000 nya laddstolpar som Miljöpartiet beslutat att installera riskerade nu att inte kunna genomföras. Argumentet att Sverige har elöverskott klingade allt falskare, och i november 2019 ingrep slutligen energiminister Anders Ygeman för att stävja krisen. Totalt 320 extra megawattimmar ska tillföras Stockholm de kommande 12 åren, vilket kortsiktigt beräknas täcka energibehovet för de påbörjade projekten. Man skjuter även till resurser för att återsätta Heleneholmsverket i drift som kapacitetsreserv i Skåne. Så var kom all denna extra energi plötsligt ifrån? Det framkom nyligen att regeringen räknat med att använda resurser från något som kallas elberedskapskassan för att täcka behovet. Elberedskapskassan är en specialresurs som är avsatt för att säkra Sveriges elförsörjning vid händelser som krig, terrorhandlingar, jordbävningar och för att hantera allvarliga kriser i fredstid. Jag låter det vara osagt om detta betyder att regeringens energipolitik officiellt nu klassas som en allvarlig kris i fredstid. Att först fatta ideologiskt motiverade beslut om att avveckla all kärnkraft, straffbeskatta oönskade kraftkällor och vifta bort all kritik som okunnig, och sen använda Sveriges krishanteringsresurser för att hjälpligt lappa ihop en lösning i 7:e timmen är vad som kallas reaktiv politik. Denna reaktivitet präglar hela den moderna politiken, från migrationspolitik till kriminalitetspolitik och energipolitik, där beslut fattas på ideologisk grund utan att ta hänsyn till verklighetens förutsättningar. När problem sedan uppstår står man handfallen, påstår att ingen såg det komma och nödgas drämma till med olika typer av hastigt hoprapsade nödlösningar. Kvällstidningen Aftonbladet publicerade i början av sommaren läckta dokument där Svenska kraftnät tagit fram olika typer av krisscenarier för den svenska elberedskapen. Aftonbladets källa vid Svenska kraftnät låter hälsa: "Vi har åsidosatt hela Sveriges elberedskap och totalförsvar i flera år. Vi saknar beredskap för att förhindra en elkris och vi har inte förmågan att starta Sverige igen på ett snabbt sätt om det skulle slockna. Vi har ingen reparationsberedskap, speciellt inte under pågående pandemi. Vi vet helt enkelt inte om vi kan bygga upp Sverige igen om det händer en allvarlig störning", säger källan. Samtidigt som man förbjuder sugrör bränner regeringens klimatpolitik olja mitt i sommaren. Samtidigt som man elektrifierar fordonsflottan köper man tysk brunkolsel för att täcka dess energibehov. Och samtidigt som man förbjuder plastmuggar bedöms antalet arbetstillfällen falla med upp till 124 000 jobb på grund av elbrist. För varje lögn och varje självbedrägeri vi accepterar skuldsätter oss till sanningen, vilket ytterst måste återbetalas i form av verkliga konsekvenser. Få människor reflekterar över hur beroende det moderna samhället är av löpande energitillgång. Faktum är att bara hotet om en framtida energibrist drabbar ekonomin eftersom företag är mycket känsliga och väljer att placera sina fabriker och tillverkningsenheter där tillgången bedöms långsiktigt stabil. Jag visade inledningsvis hur energi gör det möjligt att utföra mer arbete med mindre ansträngning. Detta har i grunden förändrat vår civilisation och gjort oss alla rikare, friskare och mer allmänbildade. Men om energin denna civilisation vilar på försvinner, även om det bara rör sig om ett kort tag, så rämnar faktiskt inte bara hela samhället utan även hela klimatet. Oj, strömmen gick nyss. Inte en propp alltså, eller bara i ditt eget hus, det är ett ställverk som har havererat och hela region SE4 är just nu frånkopplat.
reparationsarbetets omfattning är oklar. Det kan röra sig om dagar eller i värsta fall veckor, för att citera Svenska kraftnäts egna dokument. Din dator har slutat fungera och det är mörkt i huset. Nåväl, du har ju din mobiltelefon att roa dig med tills batterierna tar slut. Men den saknar wifi, för din router är också avstängd. Och den saknar faktiskt även plötsligt täckning, eftersom basstationerna som driver mobiltrafiken också är avstängda. Avloppssystemet havererar inom ett dygn, och trycket i kranarna faller utan eldrivna pumpar. Det går inte längre att spola på toaletten. Butiker och restauranger är stängda, för varken kyldiskar, kaffemaskiner eller ens betalkort fungerar längre. Det gör inte heller butikernas larmsystem. Inom kort börjar folk plundra de mörklagda affärerna på vatten och råvaror, och du bestämmer dig för att fly staden. Du har en halv tank bensin i bilen, men varken kreditkort eller bensinstationer går längre att använda, och längs alla vägar står tiotusentals bilar fulla med människor som fått samma idé som du själv. Nätterna blir kalla utan uppvärmning, och inom kort börjar folk att elda med ved för att få ljus och värme. Den mörklagda staden stinker inom kort av utebliven avfallshantering, ruttnande matvaror och överfyllda avloppssystem. Det är råttor överallt. Det rör sig faktiskt bara om ett par dagar för att denna situation ska uppstå om energitillförseln stryps i en modern stad. Och notera att detta är alltså inte mitt scenario, utan bara en dramatisering av material från Civilförsvarsförbundets krisberedskapsinformation vid långvariga elavbrott. Civilisation är energi, och utan energi förintas civilisationen. Energifrågan är svår att hantera, eftersom det är en fråga som de flesta människor inte reflekterar över förrän elektriciteten inte fungerar som det ska. Det är däremot anmärkningsvärt att svenska medier inte ifrågasätter den oansvariga hanteringen av den svenska energipolitiken som präglat Sverige så länge att medarbetare på Svenska kraftnät i desperation läcker hemligstämplade krisprognoser. Ett första steg mot en ansvarigare energipolitik är att ersätta den ideologiskt präglade reaktiviteten med en långsiktig och verklighetsförankrad utbyggnadsplan. Ett andra steg är att förhindra regeringen från att straffbeskatta eller avveckla aktiva kraftverk så länge regional elbrist hotar. Ett tredje steg vore att inte sönderreglera energimarknaden på ett sätt som motverkar företagens investeringsbenägenhet. Och ett fjärde steg vore att avhjälpa flaskhalsarna genom en välförankrad och aggressiv plan för att rusta upp det svenska stamnätet. You're welcome. Tycker du att energipolitiken är för viktig för att utsättas för ideologiska experiment? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal medan du fortfarande har tillgång till elström. Har du egna erfarenheter av svensk energipolitik? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson, och jag anser att energin bör befrias från politiken. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat.